väger alltså jag i lätt vettorvikt 63,5 kilo seniormark. Och i den röda hörnan, Stefan Sjöstrand, numera Helsingborgsviktare. Som möter Stefan Andersson i Vittorvikt. Höger, Frippe!
Det är
Åker ni? Hey!
Kurt Scott har ju blivit väldigt populär efter den här silvermedaljen. Han ska vara med i TV-program nu ganska snart som går på lördagarna. Säg hej till publiken, George. Och det räcker själva vad det var för program. Nu tycker jag vi applåderar och värmer på henne till vårt en fantastisk.
Efter Martin Jörsling. Ja, missan ensam. Åstad främre. Radio som delar ut priset till bästa svenska boxare.